Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Nummer 1, Kiana Håleryd till ledningen med nummer 8, Hometown på utsidan. Det var tidig galopp för nummer 2, Ed Flash. Åtta Hometown och ett Kiana Håleryd där framme. Ett Kiana Håleryd till ledningen då. Första 500 meter efter en 15,2. Första häst i andra spår nummer 5 QI Bono. Följs rygg av 6 Caleb Zack LG. Tredje par invändigt 3 Begärt i andra spår 9 T-Rex Tiger. Sedan följer 10 Västerbo Bobucci och nummer 7 630. Sedan nummer 2 Ed Flash, liten lucka till 4 My Darling Frasse. Ett Kiana Håleryd med nummer 5 QI Bono på utsidan upp till passering 1000 meter efter en 19,1. I rygg på ledan finns 8 Hometown, andra par utvändigt 6 Caleb Zack LG. Sedan 3 Begärt och nummer 9 T-Rex Tiger där bakom nummer 7 630. Sedan är det 10 Västerbo Bobucci och 2 Ed Flash. Liten lucka till 4 My Darling Frasse. Ute på sista bortre långsidan, sida vid sida, 1 Kiana Håleryd och 5 QI Bono. Följd av 8 Hometown och 6 Caleb Zack LG. Då kommer attack i tredje spår från nummer 7, 6, 30. 1 Kiana Håleryd, 5 QI Bono på utsidan, sedan 8 Hometown, 6 Caleb Zack LG. Här kommer det tredje spår nummer 7, 6, 30. Ny galopp för 2 Ed Flash. 1 Kiana Håleryd, 5 QI Bono i tredje spår nummer 7, 6, 30. Rygg på ledan 8 Hometown, mellan hästar 6 Caleb Zack LG. 1 Kiana Håleryd, 5 QI Bono, sida vid sida in på upploppet. Där bakom 8 Hometown och 6 Caleb Zack LG. 1 Kiana Håleryd utmanas av nummer 5 QI Bono, invändigt nummer 1 Kiana Håleryd, utvändigt nummer 5 QI Bono, sida vid sida 1 Kiana Håleryd och nummer 5 QI Bono, 1 Kiana Håleryd eller nummer 5 QI Bono, det blir hårt i mål!